Hej kompisar och välkomna till en ny video på min kanal och i bloggen. Tänkte bara kolla på ett sak och idag ska jag prata om feminism. För mig är det självklarhet att vara feminist, men tyvärr är det inte det för alla. Därför tänkte jag nu ge er några anledningar till varför jag är feminist. Jag är feminist därför att jag inte visste förrän jag började på gymnasiet vad det innebar att vara en feminist. Jag är feminist därför att det är förbjudet för oss kvinnor att lägga upp bild på våra bröst när det är helt okej för män. Jag är feminist för att kvinnors kroppar sexualiseras dagligen. Jag är feminist för att varje gång jag går hem själv när det är mörkt så är jag luddad. Jag är feminist för att jag, precis som många andra, utsätts för sexuella trakasserier nästan varje dag. Jag är feminist för att våldtäkt används som ett vapen i krig. Jag är feminist för att dryga 3 miljoner kvinnor, eller flickor, utsätts för könsstympning varje år. Jag är feminist för att det fortfarande 2017 inte är en självklarhet att en kvinna ska få göra abort. Jag är feminist för Trump nu har sett till att det kommer bli väldigt mycket svårare för kvinnor i Amerika att göra abort. Jag är feminist för att en man som Trump som trakasserat kvinnor, ja, trakasserat i princip alla som inte är vita cis-män, han får fortfarande bli president. Jag är feminist för att varje gång jag säger något som män gör så är det alltid någon som ska säga, inte alla män, det är gud förbjuder att de skulle dra män över en kant. Jag är feminist för att modellagenturer söker modeller utanför anorexikliniker. Jag är feminist för att majoriteten av alla våldtäktsmän klarar sig utan dom. Jag är feminist för att skulderna som alltid läggs hos offret. Jag är feminist för att om en tjej säger att hon blivit våldtagen så ska hon alltid ifrågasättas. Vad drar på dig? Hur mycket har du druckit? Hur full var du då? Så har du verkligen nej. You know what? Du behöver inte säga rakt ut nej att det ska räknas som våldtäkt. Jag är feminist för att så otroligt många inte vågar anmäla sin våldtäkt. Jag är feminist för att mannens ord nästan alltid tas för kvinnan. Jag är feminist för att män tjänar ungefär 16% mer i lön än vad kvinnor gör. Jag är feminist därför att jobb som är kvinnodominerade är underbetalda jobb just på grund av att de är kvinnodominerade. Jag är feminist för att samhället ser åt tjejer vad vi ska göra att inte bli våldtagna istället för att säga åt killarna att inte våldta. Jag är feminist för att det fortfarande finns något som kallas för hedersmord. Jag är feminist därför att nästan det enda som funkar för att bli av med främmande snubbar som försöker vanka på en är att säga att han är pojkvän som att han fortfarande ses som en mans även det. För det funkar nästan aldrig att säga att han inte är intresserad. Jag är feminist därför att avvisa en kille kan leda till att den blir våldtagen eller mördad. Jag är feminist därför att unga kvinnor, unga tjejer, unga flickor blir bortgifta mot sin vilja, ofta med äldre gubbar. Jag är feminist därför att män har gnällt över att det inte finns någon mansdag och att eftersom att internationella kvinnodagen finns, nu har de sin internationella mansdag även fast varje dag är mansdagen, inte är internationella kvinnodagen. Jag är feminist därför att mens fortfarande är tabulagt och ses som något äckligt och som något vi inte ska prata om. Jag är feminist för att som en tjej ska ses som en förolämpning. Du springer som en tjej, du skriker som en tjej, du kastar som en tjej, och så vidare. Jag är feminist därför att tjejer slut-tjejmas om det ligger runt medan killar anses som kungar eller liksom moving blue. Jag är feminist därför att om jag uttrycker mig problem som handlar om kvinnoförtryck så är det alltid män som kommer med invändningar. Jag är feminist därför att om jag försvarar min åsikt så är det upp vad jag tror på så att kommer alltid komma en man som säger att jag är lättkränkt. Bara för att männen är vana vid att vi ska sitta tysta och inte säga emot. Det finns såklart många, många fler anledningar till att vara feminist och till varför jag är feminist. Men sist jag tänker nämna nu, som är den mest simpla, så om du håller med om den här,
Då är feminist. Inget mer än så. Jag är feminist därför att jag tycker alla, oavsett könsidentitet, etnicitet och bakgrund, ska ha samma rättigheter och skyldigheter. Värderas lika. Nu är den här videon helt enkelt. Jag hoppas att ni uppskattar den. Att ni kanske lär er något till och med. Och det var allt för den här gången. Vi hörs mer frekvent på bloggen. Men det dyker säkert på det här snart igen. Så kika in på juniflickan.se. Och ha det så bra tills nästa gång.